Nu kommer din bil. Hej hej allihopa, idag kommer jag göra en nail tutorial. Jag vet, jag har inte gjort den på flera månader, men jag har helt enkelt haft en inspiration alls till att göra någonting. Jag har inte höll på med nail art på jättelänge, känns det som. Men jag var ute på YouTube lite idag och på Instagram och sådär och fick lite idéer faktiskt. Så i den här videon kommer jag visa er hur jag gör de här små söta typ vintage blommiga naglarna. Så jag hoppas att ni kommer gilla videon, så kör vi igång! Så jag har börjat med att måla två lager av ett fint turkos nagellack. Ni kan förstås använda vilket ni vill, spelar ingen roll. Sen kommer jag lägga en klick med ett ljusrosa nagellack och en med lite mörkare på ett papper. Sen tar jag en dotting tool med den minsta lilla piggen här och typ blandar ihop dem bara lite. Så börjar vi på ringfingret och så gör man bara som en liten typ skruv. Och så får man lite mer färg. Öronfastnar jag. Och så har man första blomman. Sen fortsätter du bara att göra det på resten av naglarna. Så, när du har gjort alla blommorna på naglarna så kommer vi bara ta ut lite grönt nagellack där, som ni ser. Och göra bladen. Och nu tänker jag bara ta på ett topplack så får ni se hur det ser ut sen. Så det här är den färdiga manikyren. Jag hoppas att ni alla gillade den. Och jag ursäktar för att jag har lite nagellack i handen, men så blev det. Så ifall ni vill också göra den här designen så får ni gärna typ tagga mig en bild på Instagram eller skicka det på Kik. Kik och Instagram och sånt finns såklart i beskrivningen. Ge gärna video och sen tumme upp ifall ni tyckte om den och ifall ni vill se mer nail tutorials. Så ses vi i nästa video. Ha det jättebra tills dess, så hörs vi. Mm.